Hej. Jo, jag tänkte jag skulle ta och prata lite, resonera lite grann kring hur man ska planera kring sin sociala media. Det är ju en sak att liksom lägga ut bilder på Instagram och när man har gjort någonting man vill visa. Och det tycker jag är ju en av de roliga delarna i det här med att skapa, att få dela med mig och framförallt få se alla andras fina bidrag och så. Sen kan man ju liksom börja steppa upp eller levela upp sig lite och tänka, okej, ska jag liksom försöka bli lite mer medveten i hur jag använder sociala medier? Och det där tycker jag är en otrolig balansgång med hur mycket ska det här bli liksom ett måste och viktigt? Och är det viktigt med likes? Är det viktigt med följare och allt det där? Eller ska jag liksom tänka att ja, men jag fortsätter och gör det jag tycker är roligt och så lägger jag ut när jag vill och så. Och jag vill nog hitta någon balans däremellan. Och för att jag ska kunna göra det så har jag då försökt förstå liksom logiken i det här med att hålla på med sociala medier. Det jag tänker när jag tänker sociala medier, och YouTube då framför allt, så brukar jag liksom leta efter det som heter Plan with me. Happy planner, happy planning och flip through, happy planner, happy planning och gärna after pen och before pen och setup och do it yourself. Det är den här DIY, do it yourself. Och sen kan man liksom söka på daily, weekly, monthly. Och de här sökorden i övrigt då så är det ju, vänta ska jag se, jag ska skriva dem här tänkte jag. Så är det ju exempelvis då Happy Planner. Det är Happy Planning och Happy Planning. Och så finns det även MA-mambi. Och sen så har man ju de här orden då som Daily, Weekly och Monthly. Och sen ordet spread. Och då kan man få fram en massa spännande olika kombinationer. Do it yourself. Och det här är ju liksom när man söker på olika hashtags på YouTube eller på Instagram och det finns ju oändligt många fler jag ska fylla på här sen. Nåväl. När man tänker, om man liksom vill vara den som planerar mera in i sitt skapande istället för att skapandet sen gör att man ska planera, så har jag tänkt så här. Jag får se om det här är logiskt. Jag brukar vara sån att jag behöver prata högt för att förstå vad det är jag håller på med. Om man tänker sig att man har en idé, någonting som man gärna skulle vilja dela med sig av, ja, då kan man ju, att detta här, då kan man ju filma eller så kan man ju fota. Och sen så gör man en sorts redigering även på fotot. Och sen så går man liksom till sitt Insta och lägger ut det. Eller så kan ju det här fotot redigera Instagram göra att man vill lägga ut det på YouTube. Då har man en idé och så filmar man den och det gör jag oftast med min iPad Pro. Eller oftast, alltid gör jag det. Jag har ju någon gång kan jag ha filmat med min iPhone. Men då använder jag min iPad Pro som jag har i en ställning här nu sedan igår. Förut så var jag i en annan del av det här rummet med en liksom lite vingligare lösning, men nu har min man köpt en jättefin iPad-hållare för att jag ska kunna göra det helt enklare och stå vid mitt stora bord. När man har filmat så behöver man redigera och då gör man det genom att man går ner, jag använder iMovie på min iPad. Sen kan man ju använda andra programvaror och det ska jag göra sen här, titta på det. Ska vi se, då ska jag skriva upp det, för jag brukar tycka om att ha någon sorts lista på saker. Ska se, jag hade min lilla lista här för en liten stund sedan.
Ja, använder den här. Kolla upp olika film redigeringsprogram. Det har jag redan gjort. Jag har kollat någon bäst i test, så jag har en massa olika print screen på min Apple, min iPhone. Så det ska jag göra sen senare. Mm. Nå, men i alla fall, just nu använder jag iMovie. Den är väldigt enkel att liksom använda. Och har ju såklart sina begränsningar i och med att den är enkel. Och jag kanske att den finns på i, eller kanske det gör den ju. Den finns ju såklart på för Macen. Och då är säkert programmet mer avancerat. Jag använder ju PC i dagsläget. Så jag ska titta vad det är för olika typer av programvaror som man kan använda för PC-datorer. Mm. De har lagt in den i iMovie. Och sen måste man då ladda upp den igen tillbaka till YouTube-kanalen där man då laddar upp den. Och så ska man då skriva massa liksom information och sådär. Det jag märker nu då, det är ju att jo, sen så när man ska ut på YouTube, då ska man ju tänka ut vilken dag som det passar bäst för. Exempelvis om man har Plan with me eller Before Pen vad det gäller veckouppslag, så är det ju bra om det kommer i början på veckan så att man kan finnas där och kanske inspirera någon annan. Sen finns det ju, kan man göra det ännu mer komplicerat och börja fundera över vilken tidpunkt på dygnet som man ska lägga upp det här. Och det finns statistik som man kan hämta på sitt Instagram-konto. Jag har inte hittat det än för YouTube, men det finns det säkert. Så som sagt, så att det är ju liksom att, och då är det ju så att när man har gjort sin film och lagt ut den på YouTube, då behöver ju det kopplas till Instagram. Att man lägger ut någon sorts liten highlight om att man har gjort det. Och nu slog det mig att sen har man ju liksom nästa del, och det är ju Facebook. De olika grupperna som man är med i där. Och där vi har liksom den svenska gruppen, heja heja. Svenska gruppen. Och sen så finns det ju den här jättestora Mambi som är, har 77 000 medlemmar någonting. Och sen så finns det ju specialgrupper med olika intressen. Och de är ju, det är ju alltifrån, då ska vi se, det finns vertical, det finns vertical lines. Där får man bara lägga in vertical men med linjer. Det finns horizontal. Och dashboard är jag med. Jag brukar dock fokusera på de här två grupperna. Mm. Ja, jo, så då har man liksom kommit dit hen. Och sen så, vad är det då man kan filma? Jo, då kan man ju filma Plan with me. Alltså i realtid. Fundera eller liksom bygga upp. Flip through, det vill säga visa det man redan har gjort. After pen. När man, och det här flip through, det är väl liksom kanske mest på monthly när jag tänker efter nu. Jag tror jag använt den även på vecka, men när man liksom går tillbaka och bläddrar på alla veckorna där. Så när månaden är slut så går man tillbaka och visar de tidigare veckorna i den månaden. Afterpen kan ju vara då både, det är ju framförallt veckouppslag, tror jag. Och before the pen så är det ju liksom både, det är monthly, ja det är ju, det här är ju såklart afterpen. När månaden är slut så kan man ju visa det här månadsuppslaget. Så before pen är monthly och weekly. Och setup är hur man sätter upp saker. Och do it yourself.
Jag har inte speciellt många do it yourself. Jag hade en dashboard med massa sticky notes som blev väldigt, väldigt populär. Det blev extremt många tittare. Jag vet inte riktigt var den hamnade någonstans som gjorde att den helt plötsligt blev så viral, som man då kan säga. Ja. Mm. Nej, så, som ni ser här så är det ju liksom en mängd olika saker att tänka på. Och när jag tittar på det blir alldeles matt, för det liknar liksom mer ett jobb än vad det är en hobby. Så det där är ju en avvägning såklart. Men jag tänker att för att det ändå ska på något vis vara klart för mig, och kanske att det kan hjälpa dig, så behöver man ju liksom tänka på det där. Jo, just det. Det här är också en intressant tanke. Jag jobbar ju och har ett jobb som tar väldigt mycket kraft av mig. Egentligen minst 5 dagar i veckan, ibland på helgerna. Men jag försöker så mycket jag bara kan att inte ta hem jobb speciellt mycket på helgen. Jag tillsammans med en annan kvinna driver ett bolag tillsammans, så det är mycket att göra. Men, och de flesta kalendrarna jag har, det handlar ju om att visa vad jag har gjort under veckan, och det ska ju liksom upp på söndagen eller måndagen eller kanske senast tisdagen. Och det där blir ju liksom väldigt stressigt att hålla på med det på söndagen, eller under veckan, för att låt oss säga att ja, jag är i uppdrag och jag reser och kommer hem sent och är jättetrött. Då har jag inte så stor ork till att ställa mig med sånt här. Ork har jag förresten. Men jag blir liksom så spidad i huvudet så jag har svårt att somna sen efteråt. Så att jag har liksom gjort så då att när det har varit lite sådana här olika alternativa inlägg, så har jag filmat dem liksom på löpande band. Och sen för att kunna lägga ut dem på rätt dag. Och då hamnar man i att man får ett gäng olika filmer som då inte i sitt filmprogram, som då inte heter något. Och då kan det vara svårt att se vad det är för film. Så där har jag kommit på att jag ska liksom in med filmerna snabbt i mitt filmredigeringsprogram. Och där sätta en titel på dem så att jag vet vad den handlar om. Och sen kan jag redigera när jag har tid och lust till det. Nå, det var i alla fall så som jag tänker kring min social media planering. Jag tänker att jag stoppar här och sen så kommer jag filma nu hur jag sätter upp för att på något vis få någon struktur kring detta. Och det blir i ett annat inlägg. Tack så mycket för att du tittade. Maria heter jag, och på Instagram så heter jag planner_, alltså strecket under, mother of three. Hoppas vi ses där. Hej då!